Nästa. Då har vi A. Där. Då har vi vårt pi är lika med negativ 8i. Vårt q är negativ 16. Så vi tar z är lika med. Det är vårt pi den där. Okej. Okay. Negativ z är lika med negativ 8i. Genom 2 plus minus roten ur. Negativ 8i genom 2 parentes i kvadrat subtraherar negativ 16. Så har vi 4i plus minus roten ur. Har vi 4i så 16i upphöjt till 2 plus 16. Men 16 upphöjt till 2 är i upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Så har vi 4i plus minus roten ur 16. Nej, inte 14. Jag vet inte varifrån kommer 14. 16 multiplicerar med negativ 1 plus 16. Och den här inuti är 0. Så har vi bara 4i kvar, z. Så vår root är 4i. Och det kallas för dubbelrot igen då. Så var det z1 är lika med z2 är lika med 4i. B. Så har vi vårt pi är lika med negativ i, därför den här är vårt pi. Okej. Okay. Och så vår q är lika med 6. Så pick your formel. Z är lika med negativ i genom 2 plus minus roten ur negativ i genom 2 genom negativ i parentes i kvadrat minus 6. Så har vi i genom 2 plus minus roten ur i upphöjt till 2 genom 4 minus 6. Och vi vet att i upphöjt till 2 är negativ. Så om vi förlänger den här med 4 så det blir i genom 2 plus minus roten ur negativ 1. Minus 24 genom 4. Så har vi i genom 2 plus minus roten ur 25, negativ 25 genom 4. Så har vi negativ 25 är det ju 25 multiplicerar med negativ 1 är ju i upphöjt till 2 genom 4. Så får vi nu i genom 2 plus minus roten ur 5 i genom 2. Så får vi z1 är ju 6i genom 2 eller 3i. z2 alltså negativ lika med. Jag kanske kan förklara lite till den här delen. Förlåt att jag gick för 41. Här i plus 5i genom 2. Det är därför jag fick 6i genom 2 är lika med 3i. Och den andra är ju i subtraherar med 5i genom 2 är lika med negativ 4i genom 2 är lika med negativ 2.